Alltså för det är en jävla skillnad att ha, ja, men vad ska vi göra? Vision, mål och struktur och process och sådana saker. Men alltså så här, vilja, att skapa en vilja. Det är de nycklarna man behöver börja vrida om. Man, it's like gonna good enough, so you gotta be great, and I'ma do whatever it takes, giving you my all, every take, play field to the top, won't sever my fate, can't sit around and wait, gotta go get it if you want it, I'm still trying to figure out how, pops always asking, what's gonna happen, when I ain't here, you'll be the man of the day, but whatever I do, it'll make me feel alive, and I don't care if it kills me, cause I'd rather die with my pride, than to say my riches were filthy. Månresan, det handlar om är att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet och allt jag ägde på Blocket för att bygga på den här drömmen. Här brukar jag käka. Du, nu är vi tillbaks. Ja, vad trevligt. Ja. Välkomna. Jag kommer ihåg, vi stod inför en utmaning för, det är mer än 3 år sedan. Då vi egentligen låg väldigt tajt till rent ekonomiskt och det var väldigt så här vinna eller försvinna. Det blev ett break internt. Det fanns någon som hoppade av för de trodde inte på den här resan. Då valde jag att kliva in och verkligen stämpla gasen i botten. Och i en sak som jag gjorde rätt i den hettan, det var att jag valde att gå med transparens internt, hur illa det situationen egentligen var. Ritade upp på en whiteboard, började jobba med post-it-lappar och lite så här, men så här ser det ut liksom. Fakta är att du borde söka ett nytt jobb liksom, för det, alltså, jag tror på det här, men du får välja. Alltså, du kan gå vidare eller så kan du välja att vara med på den här målresan. Nu ska vi göra det här. Och, den här transparensen som jag började jobba med, den var ju, jag vet det var ju varit en så här dealbreaker för att vi lyckades nå. För det blev nästan en lite så här gamification. Och finans klassiska inslag i det här som en, ja, men du vet, kommer vi upp hit då är det en skumpa, och kommer vi hit och firar vi på restaurang. Alltså, det var ju ett engagemang som du aldrig skulle kunna få ut om jag hade vänt på det och sagt så här: okej, så här ser det ut, det ser tajt ut, vi kommer inte, liksom, ska du lyssna på dem så kommer vi inte lyckas. Men jag tror på det här. Och alla här inne får 10 000 mer i lön. Då hade vi aldrig nått det där. För det hade inte motiverat någon. Men, och det är ju lite det där också som jag tror är en del av företagskulturen. Och det är ju, du pratar om min vlogg. Vloggen är också ett steg i det, att skapa transparens. Senast som förra veckan träffade jag en entreprenör som sa till mig så här: det är ju väldigt intressant det du gör. Jag förstår att det är mycket saker du inte tar med i vloggen som du säkert skulle vilja ha med ifrån möten och sådär som du beskriver. Men även den lilla delen då du tar med, det är ju en fight style som ingen annan entreprenör har som jag har sett. För att det blir ju väldigt så här går det. Det går upp eller det går ner och vad det nu kan vara så. Finns det en som du snackar om gamification, att när du är uppe och finns det kvar fortfarande alla de grejerna? Eller vad hände när du fick vändning på hela grejen liksom? Och man faktiskt inte sitter i skit liksom. Ja, men vi har ju då. Vi har ju ett mål att vi ska nå 12 miljoner nästa år, som till exempel som målsättning. Gör vi det, då når vi målet att uppfylla kriterierna för en sån här DI-gasell. Så det är ju ett mål vi jobbar för. Och för att nå det, då har vi ett snöre liksom, med en liten flaska som hänger och så är det streck på en tavla och sen så följer vi upp det där och vi flyttar ett tårtljus och så mycket av det har vi tagit med. Sen tror jag att också det finns ju många människor som inte var med under den tiden, och jag tror att de som var med då, de kan nog mycket mer relatera till vissa värdeord, och det är det jag tror är så jävla viktigt, att för att behålla det eller utveckla det, då måste du börja jobba med värdegrunden. Och det tror jag många underskattar, för man har en massa ord som sitter på någon
någon tavla som inte betyder någonting. Så att, det är färskvara. Alltså företagskultur jobbar man med varje dag. Jag skulle vilja säga att det är min, det är en av mina absolut viktigaste uppgifter som VD. Att liksom jobba med kulturen. Speciellt i ett sånt så här litet ägarlett bolag. Alltså, du måste vara där och se till att kulturen kopiera sig. För det är de 10 första som formar de andra 90 personerna eller vad det nu kan vara som har som mål att liksom skala upp och bygga. Det är så är det. Så. Vad är det med kamera när han säger hela tiden? Man vänder sig. Ja, det är så. Nu är vi på Dr. Mat här och jag sitter här med min kompis Robin från Hives. Exakt. Ja, det här med canvas. Ja. Nej, vi har precis käkat, snackat om vad vi ska snacka om i Bikupan. Ja. Så nu ska vi spela in det. Vad är Bikupan för något? Bikupan är ju min YouTube-kanal där jag intervjuar entreprenörer och också ledare kring medarbetarengagemang, ledarskap och förändringskultur. Ja. Så det är i vår mission med hur vi vill så här, sprida kunskap inom de områdena. Ja, men grymt. Då går vi tillbaka och så kör vi igång intervjun i Bikupan. Yes. Det är fantastiskt. Svensk näringslivs egen lilla, ska man säga, honungskupa med kunskap, eller hur? Exakt. Ja, detsamma. Vi ses. Hej! Jag har en litet trick här, det är när bilarna åker så, då går jag ändå, men nu är jag lite ofokuserad. Men det är tur det, för annars hade vi blivit överkörda, eller vad säger du, David? Ja, jag tror det. Sen har jag mer, jag skulle vilja säga att det har funnits ett mission, alltså lite så här, och det är det tror jag som syns utåt mycket när folk säger så, ja, men jag tittar på din Insta, så tycker jag det ser ut som ni verkar vara ett kul gäng, ni har roligt ihop, härlig kultur liksom. Så det har ju också format en vision. Nej, men visionen är ju att bygga liksom Sveriges bästa byråupplevelse, kan man säga. Där, hur mäter man det då? Jo, det mäter man genom att man... för mig handlar det om att få kunderna att le. Alltså, liksom det är så här billigt. Hur bygger man en bra kundupplevelse? Sveriges bästa byråupplevelse. Som också mot andra sidan speglar Sveriges bästa arbetsplats. Jo, men vi ska få kunderna att le. Kliv in. Hur känner du med frågor då? Ja, men kör. Bara kör. Jag har lärt mig en sak om videos. Det går liksom inte att förbereda sig. Nej. För att det blir det blir. Och man pratar på. Men jag ska tänka på ditt tips och lägga in konstpauser, för det har jag aldrig ens tänkt på. Här har vi Robin från Hives. Vi sitter i Bikupan. Exakt. En YouTube-kanal som du driver. Exakt. Ja. Och idag ska vi prata lite grann om ledarskap, eller hur? Ja, och medarbetarengagemang. Ja. Och lite engagemang. Ja, men det ska bli kul. Verkligen. Det är ju... Men, ja. Men jag kör. Ja, du kör. Det känns som i alla fall din kamera står närmare David, så det känns som att det här är mer ditt avsnitt. Faktiskt. Så att jag jag kan väl bara säga att eftersom det tar så lång tid för dig, så månresan avsnitt nummer 84. Ja, 84. Ja. Nice. Vi kör Bikupan nummer 11. Kul att det är 11, för att 11 var faktiskt första avsnittet David gjorde på månresan. Jag hade gjort 10 avsnitt spelat det. Typ som jag, och sen kom jag på att jag var riktig. Nej, men ja, precis. Ja, det var väl flera olika faktorer som ledde till det. Men... Mm. Välkommen till Bikupan-intervjuerna. Jag sitter här med Mattias Grönborg som driver webbyrån Igo Moon. Yes. Härligt. En stor del, alltså... I min roll som VD och entreprenör så handlar det ju, tror jag, om att först ta ut en riktning vad företaget ska någonstans. Och sen så behöver man ju
skapa liksom processerna och strukturen kring hur vi faktiskt når det här målet. Skapa liksom struktur också, vad som gäller på företaget för att skapa en trygghet och så. Allt det som medarbetarna behöver känna för att man ska kunna blomma ut i det här medarbetsengagemanget, tror jag. För att det kommer ju av att man känner en trygghet på ett företag. Och det sista där, det är ju att jobba med den här att medarbetarna känner att jag vill göra det här. Och det är ju att utveckla och bygga företagskulturen. Det handlar ju om att få en värdegrund på plats. Och vi på Igo Moon pratar ju mycket om att be brave, stay crisp and have fun. Där brave och crisp är två stycken värdeord som vi nu på konferensen som vi har, eller kickoffen här i februari faktiskt, har en extern talare som kommer in för att hjälpa till och koppla beteenden och attityder till de värdeorden. Och är man brave och crisp, då blir det kul. Och vi pratar om rolig tillväxt, för att ett företag kan inte skapa en rolig, härlig arbetsmiljö om det inte finns en vinst i grunden. Då. Mm. Så det är viktigt, tror jag. Härligt. Ja, du berättade ju precis om den här konferensen att ni ska ta ytterligare ett steg i era värdegrunder kopplade till beteenden och attityder. Men hur har det varit någon skillnad från när ni var, startade, när ni var lite mindre människor? I att jobba med liksom värdegrunden eller kulturen till att nu när ni är lite fler människor? Ja, det tror jag. Det är en jättestor skillnad. Jag tror att ju fler man blir i ett företag, ju längre bort, alltså, om man inte har en, alltså, ett tydligt mission och en tydlig vision att jobba emot och ha det här kulturen och skapa engagemangen, och finns inte det, då blir det ju väldigt, ju fler man blir, ju längre bort kommer man ifrån det. Ju längre bort kommer man kanske från en grundare eller en vd eller en entreprenör som liksom är den kraftkällan. Och det gäller ju att tända den kraftkällan internt hos var och en. Så det är klart att det är en skillnad. Jättestor skillnad. Och om du skulle ge så här ett tips till någon som kollar på hur man kan så här starta eller jobba med att driva medarbetarengagemang, vad skulle det vara? Jag tror att ett, ta reda på alltså kärnan i företaget. Vad är det vi står för? Var kommer vi ifrån? Och sen så behöver man, tror jag, tänka kring det här med transparensen. Och sen så som börja jobba med den biten och jobba med den här delarna som skapar en vilja. Alltså, för det är en jävla skillnad att ha, ja, men vad ska vi göra, vision, mål och struktur och process och sådana saker. Men alltså så här, vilja, att skapa en vilja. Det är de nycklarna man behöver börja vrida om. Det tar jag med mig. Att man skapar en vilja. Ja. Tack för att du ställde upp, Mattias. Tack! Gjorde jag några konstpauser eller? Nej. Jag kände inte det heller. Alltså först när vi gjorde det var det ganska mycket klippning. Ja. Men desto mer man gör dem såklart, desto så här, sista in i huvudet, du har ju inte klippat någonting. Nej. Jag har bara sett in så här start och håll. Det är det jag försöker förklara för David. Alltså David, han är ju liksom, det bara brinner i fingrarna. Han har massvis med kreativa idéer. David, du får ta ett tips här. Det behöver inte bara vara David som ger dig tips. Nej, David. Faktiskt inte. Alltså, en intervju. Du orkar inte sitta och kolla i så här 20 minuter, utan du vill ju kunna kolla 5 minuter på tunnelbanan. Men jag tror att det finns, där tror jag att det är... Du får gärna utmana mig i mitt tankesätt. Det kan jag göra. Alltså jag tror, och det här pratar jag och David om också, för jag är på David ibland lite grann. Vissa videos tycker jag att, alltså det kan vara viktigt att så här, få upp tempot. Alltså att det finns en teknik kring det och jobba med tempot i videon och så. Men samtidigt så är det så här att det är ju, jag skulle vilja säga så här.
många människor som kommer och så här, kanske prata kring längden på videon. De kommer ha att de utgår från ett metric i form av så här, hur många hoppar av efter en minut eller två minuter eller tre minuter eller fyra minuter. Mm. Man tittar på snitttiden då, man tittar på followers och det är likes och det är kommentarer och så vidare. Men det är alltså utifrån det jag ser så är det ju väldigt oväsentligt. För att det handlar om det är ju att skapa sin nisch liksom och prata om det som man brinner för. Och det formar ju man hela tiden i en video som denna. Så det formas och poleras och till slut så har man ju själv blivit bättre på att leverera i det spacet så att säga. Och det tar tid. Så att jag tror att det alltså det kan ju vara en person som tittar på en 13 minuter lång video och sen har du 10 stycken som hoppar av efter 10 sekunder för de tyckte det var segt. Men den personen går ut och gör någonting på grund av dig. Och, alltså inte på grund av dig, jag skulle säga den erfarenheten du delar, men givetvis är det på grund av för att du vågade visa hela storyn. Och den personen kanske startar ett företag eller alltså, liksom du vet, får en ny riktning i livet. Du kanske förändrar någons liv för att du gör det du tror på. Mm. Så jag tycker att det där ska man vara lite försiktig med. Faktiskt. Mm. Där lägger jag en konstpaus och tränar på det. Ja, det är klart. Eller har vi filmat hela tiden? Det tror jag aldrig kommer att vända mig med. Det handlar om att träna hela tiden. Och vi har ju provat olika typer av innehåll. Jag tycker att det har mest börjat hända saker här efter årsskiftet. För att vi har mognat in i det. Jag skulle säga att jag filmar mycket med en kamera för att få upp hastigheten på alltså kontinuitet. Mm. Så förra året så snittade vi 1,6-ish något sånt vlogs i veckan. Mm. Ja, visst, någon vecka gjorde vi 3 men sen kunde vi missa att göra en video. Det var lite så, för vi hade svårt att hitta liksom. Vi tänkte för mycket, det blev inte dokumentation, det blev med att vi producerade. Alltså det var, ja nu är det filmdag. Mm. Nu måste man liksom, på med skjortan typ. Och istället för att bara ösa på hela tiden, bara, okej, det blev inte så jävla mycket idag. Men det är en vlogg, alltså vi säger man vlogg fortfarande? Det slog mig idag, så här, säger man vlogg? Så David är ju extremt duktig på att titta på statistik och kan ju nästan siffror på liksom detaljnivå. Jag är nog mer så, lite så magkänsla och blandar in mycket olika erfarenheter från olika saker. Så. Och det tror jag, det blir en bra mix många gånger. Det blir en bra mix. Vi har summerat ganska mycket erfarenheter sista tiden. Några stycken som jag har väldigt mycket så respekt för och som jag vet har en bra sån objektiv bild på saker och ting har väl gett en del feedback om att vi behöver alltså jag skulle vilja säga så här, men det handlar inte om att byta riktning. Jag började lite grann i fel ända, men lite mer. Vi hade ett avsnitt här för ett tag sedan när jag pratade om bland annat att vi hade nått 9 miljoner och att det var dags att rita upp den nya målskalan för det här året och där har jag bland annat fått feedback att mer sånt liksom. Du ser en navaväxt som står där ute. Den är ju till för att rena luften. Jag har köpt en till annan luftrenare här som kommer stå i det här hörnet här ute. Och jag fick frågan då, men det är ju, jag vill veta varför. Det är som jag ser, jag vet att ni har den växt, men varför har du gjort det? Och så här, ja, men du pratar om medarbetarengagemang. Alltså där om något handlar väl om engagemang. Alltså, kan vi få mer syre, renare luft? Alltså att folk är mindre sjuka eller alltså, har energi. Och det är, så jag tror att visst, det är en viktig del. Liksom. Så här, investera, liksom, ha en schysst kaffemaskin och ju större mål och större visioner du har, ju mer behöver du tänka på sådana saker. Hur viktigt är pingisbordet? Alltså pingisbordet är nog
jag kanske att engagemanget har gått ner lite på pingespelandet, men förr spelade vi, var många som spelade, men bordet, vad kostade det? 2000 kronor. Men så mycket skratt och ny energi som kommer till runt det där bordet, det är ju ovärderligt. Så att, nej, men tack för att ställa upp. Ja, undrar vad det här blev. Filmar du fortfarande? Nej, nej. Nej, vi la i mickan. Alltså. Mm. Men det har vi filmat. Jag vet inte, jag vet inte om jag ska göra så här. Jag kan bara köpa materialet. Ja, är du nöjd med frillan? Jag har aldrig kollat. Räcker du eller David? Ja, fan vad bra. David räcker. Vad fan, tar du lugnt nu? Så du, fan, drog jag ut en sladd där nu? Nej, jag sitter fast i dig. Nej, okej. Okay. För det känns som jag kom åt någonting. Fan. Det är faktiskt första gången jag köper. Det här är Olens. Du vet, design, mode och sådär. Vi sitter i Brave-rummet, by the way. Det är därför vi har sådär Batman-tavlor och Don't grow up, just grow wings och be your own superhero. Så. Kult. Yes. Bootstrap. Ska vi köra? Yes.